Okej, varsågod och börja alla. Var det de matcherna som du tyckte? Ja, första halvlek. Så det dåligt för att matchen. Vi spelar så som måste vilja, så vi spelar inte ens våra alldeles på alla våra kanter. Vi hade jättestora problem. Och trots att de skapade inte så faktiskt jättemycket. Så som vi spelade då faktiskt. Och som sagt, först hade vi katastrof. Trots att vi hade en fridigare, inte kunde komma. Han hade aldrig med hjälp att vi pressade dem i 45 minuter. De hade inte stått på morgonen där. Vi försökte. Det räckte inte till. Och det är så att man kan inte slänga bort halvbukat. På ett ajärnivån är alldeles alldeles. Med andra halvbukat gjorde jag en försök som jag snackat om kring rummet. Och ja, skåpet lite. De andra lite fritt hade vi, men tyvärr hade vi lite lilla tog dock. Och så går det. Varsin halvlek. Vi kommer runt på våra kanter och vi för matchen, vi leder med 1-0. Lite mer skärpa i sista passet så hade det blivit ännu fler riktigt bra målchanser. Nu blir det några nästan läge och så, men spelmässigt så är jag väldigt nöjd med hur vi springer runt dem och igenom dem. Det blir inte så många kvalificerade så, men det finns ändå ett tryck. Så jag är nöjd med första halvlek. Sen är Varberg ett tufft lag att möta. De jobbar hårt och de har många rutinerade killar. Och vi har inte alls samma energi i andra. Och de ändrar lite grann där och vi får ändra lite grann där vi också faktiskt. Där och spela lite mer 4-1-1 för att vi ska få tag i dem. Och det behöver vara vad en kräv för. Men någonstans så det här gänget har ju lärt sig också att man kan vinna fotbollsmatcher genom att jobba stenhårt. Och det kan jag inte ta på killarna på. Det blir absolut ingen bra spelmässig halvlek, men däremot sliter vi. Och de försöker, de skapar inte de här jättechanserna heller. Men det är en jämn match kan man säga. Och vi vinner, så jag är nöjd. Många år. Vredigt, skadade år. Var de andra? Ja, kickat lite hjärtat, fick sig. Ingen hjärnskapning och så, ingen fara. Det får vi se imorgon. Men det kändes, spontant känns det inte så. Inga problem med Anders där. Försökte? Anders Karlsson. Nej. Har du just det? Bra, nöjda. Bra, tack.